Alltså så här, jag är ju musikproducent, så jag proddar en del musik. Men du vet när man har liksom droppen som bara går ner i marken och alla bara studsar upp liksom, så jävla fett. Men fatta att göra det till djurmusik samtidigt. Alltså. BOOM! Rakt in i facet på folk liksom. Jävla coolt.